Tjena på er! Välkomna till eh, den här! Jag tänkte vi skulle ta och eh, kika på hur vi kan göra för att slumpa fram en eh, headerbild som vi har på webbsidan. Jag har eh, likt min gamla fysiklärare förberett lite grann. Så framför oss så har vi eh, litet exempel på en webbsida. Det är en vanlig webbsida. Det är en, ingen konstig webbsida alls. Jag har en headerbild här uppe. Kanske inte världens vackraste headerbild men det är ändå en headerbild som, som vi kan vara glada över faktiskt. Det vi ska göra nu är att fixa till så att vi har möjligheten att kunna ändra headerbild så att vi får olika headerbilder varje gång vi går in på sidan. För att fixa det där så har jag gjort två saker. Jag har gjort en liten tabell i min databas som jag kallar för headerbilder. I den här så ligger det två kolumner värda namnet. Det ligger en kolumn som heter Bildnamn. Jag kan size upp det här lite grann. Jag har en kolumn som heter Bildnamn. Och där ligger namnet på filen. Header1.jpg, header2.jpg och så vidare. Jag har en alt-text också lagrad här som är träbakgrund och så vidare och så vidare. Så där har jag förberett. Det är den ena grejen jag har förberett. Den andra grejen jag har förberett är att jag har fixat till, om vi tittar på mina filer här, så har jag i katalogen images. Där har jag då kopierat in de här bilderna som vi ska använda. Så här har vi alla headerbilder som jag hade tänkt att vi skulle använda oss av i det här exemplet. Så! Utan att fortsätta gidra så tar vi väl och ger oss på det här. Det tar inte så hemskt lång tid att fixa. Här ser jag att här har jag min header area och där har jag en liten bit kod som hanterar det här och placerar den här bilden. Det där vill jag sudda bort. Så vi tar bort det där, för nu är det POP som ska lösa det där istället. Jag gör en funktion av det där. Det blir klart lättast. Jag gör en funktion som heter placera headerbild. Och slut på POP-stycket där. Så vi har en funktion som, eller vi har den inte, vi ska göra den i alla fall. Placera heddebild ska den här funktionen heta och den ska då ha hand om att göra det där med att hämta någon slumpad bild. Jag kopierar den här texten eftersom jag känner mig så säker på att jag kommer att skriva fel. Och snurrar upp till toppen av filen. Här vill jag skriva min POP som ska lösa det där. Så i det här POP-stycket så vill jag då ha en Function. Och Function ska vi heta placera bild och det är precis det som vi ska göra i den här funktionen. Det första jag vill göra mig är att skapa mig en koppling till min databas. My i Connect och då connectar jag till min databas som ligger på localhost. Jag har användarnamnet Krille på den här databasen. Jag har lösenordet hemligt och databasen som jag använder mig av heter just Krille. Om det där inte funkar så vill jag gärna ha en liten feltext som skrivs ut. Om vi inte lyckas att koppla upp oss så kan jag väl säga Con-R, exempelvis, Connection Error. Bara något litet så jag vet vad jag sysslar med. Nu vill vi då skapa en SQL-fråga för det här. Så vi gör väl en liten SQL-fråga. Vi kallar den för Bild-SQL. Vad ska då SQL-frågan göra? Jo, den ska selekta. allt från Och så headerbilder. Headerbilder vill jag minnas att den hette, min kolumn. Jag tar och kikar. är Jajamän. Släck stjärna from headerbilder. Nu kommer det lustiga. Headerbilder innehåller ju, om vi hoppar tillbaka och tittar här. Headerbilden innehåller ju som vi ser här fem stycken rader. Header 1, header två, header tre. Åh, oh, där har vi ett fel. Det tar vi och redigerar. Header 2 ska det ju stå där. Redigera och kör. Nu ser vi att vi har header 1, header 2, header 3, header 4 och header 5. Det är ju fem stycken rader och vi vill välja ut en utav dem. Det finns i SQL inbyggt faktiskt ett smidigt sätt att lösa det där på. Och Det smidiga sättet tänkte jag att vi tar och använder nu. Smidiga sättet döljer sig under Order by. och Det vi vill ordna det här under är RAND. RAND står för random. Och så säger vi limit 1 på det där. Select stjärna från headerbilder, order by, RAND, limit 1. Kommer att välja ut en av raderna. Vi skulle kunna testa det där uttrycket. Vi markerar och kopierar det. Hoppar till vår SQL och trycker på SQL-fliken. Klistrar in det där. kan ta och zooma upp lite grann så ser ni vad det står. Select stjärna. From headerbilder. Order by rand. Limit 1. Select stjärna from headerbilder. Order by rand. Limit 1. Så där har vi skrivit. Och resultatet låter inte sig vänta på sig. Vi trycker på körknappen. Och den har då slumpat fram en rad här ur. Vi skulle kunna köra en ny sql fråga Tar och pastar in samma igen. Kör det där. Och den har slumpat header 3. Så med hjälp av det här Order by rand så kan vi då slumpvis välja en av raderna som finns i vår Tabell och det är precis det vi behöver. Nu har vi helt enkelt slumpat fram en rad efter vi har skrivit det där. Så vi kör vidare och sparar undan vårt svar. Vi kör frågan genom att säga link. Query. Och frågan som vi vill ställa är vår bild SQL-fråga. Pastar in det där. Så när vi ställt frågan. Vi har valt fram någonting. Vald bild kan vi kalla den där. Vald bild är ju med ny SQL i Fetch Array. För att hämta ut det där svaret som vi fick. Och svaret som vi fick det ligger lagrat som bild result. Sådär, där har vi hämtat ut valbild och vi har i princip allt vi behöver för att kunna skriva ut den här bilden. För bilden innehåller ju både en adress och en alt-text. Så vi tar väl och skriver ut det där. Men jag föredrar som vanligt att skriva saker. Jag föredrar att skriva HTML-saker i HTML. Så vi avslutar POP-delen. Bara för att efter våran rad Starta POP-delen igen. Så här emellan kan jag skriva vanlig HTML. Så det jag skriver är image, source är lika med någonting. Allt är lika med någonting och slut på bilden. Så hur får jag då fram innehållet som vi fick av Fetch Array? Ja, det gör vi i POP på vanligt maner. Vi skriver POP. Plåtbilden ligger ju i images-katalogen. Images slash och sedan så kommer POP-delen här. Och POP-delen ska skriva ut den här variabeln vald bild som då är en array. Och det vi vill skriva ut är innehållet som finns i bildnamn. Så där när vi skrivit ut det där så vi kan avsluta POP-delen. Vi kan kopiera det här för ungefär samma sak ska ju användas till alt-texten. Enda skillnaden är att det är våran alt-text som ska skrivas ut det där. Vi sparar och känner oss skapligt nöjda. Studsar tillbaka till webbsidan och trycker Reload. Vi fick en vacker Debian Swirl slumpad som headerbild. Vi Reloadar. Vi får en strand. Vi får en debian, Vi får en debian igen. En debian igen. En solig strand. Och så vidare. Vi kan hålla på här och trycka på reload-knappen. Och där fick vi ett äpple. Och en strand. Och ett äpple. Och ett annat äpple. Och så vidare. I alla fall varje gång som vi reloadar sidan så kommer den här SQL-satsen att slumpa fram någonting. Vi använder oss av den enda HTML-koden eller den, den POP-koden som vi använder oss av. heter placera headerbild, den där funktionen. Och funktionen placera headerbild ser till att koppla upp oss mot databasen. Välja allt från headerbilder, sortera på slump, och sedan väljer vi ut ett, alltså den översta i den här listan. Limit 1 väljer ut en sak ur den där. Vi kör sql frågan Vi får ett svar på sql frågan en Array. Den här Arrayen använder vi för att plocka ut en rad. Och ur den här raden så kan vi då använda Echo för att skriva ut kolumnernas eller tabellens namn, det vill säga bildnamn och alt-texten. Och eh, på det där inte ohyggligt krångliga sättet så kan vi helt enkelt ta och göra en liten kort funktion i POP som slumpar fram en headerbild och presenterar för oss. Gud vad mysigt, eller hur? Tycker ni inte? Jag tycker det är jättemysigt. <laughs> Tack för mig.